Ja, Theo, ni har precis avslutat ett seminarium om de senaste ESG-trenderna och hållbarhetsmålen. Hur kommer det sig att det är ett intressant tema? Vi ser ju mer och mer efterfrågan och fokus på de här frågorna från såväl investerare som PE-bolag, olika riskkapitalbolag, som ser att det här är reella risker i deras affärer om man inte hanterar frågor som antikorruption, mänskliga rättigheter och risker i leverantörsledet på ett helhetssätt. Så därför så ville vi belysa hur den här typen av trender och risker även hänger ihop med just de globala hållbarhetsmålen som är på företags agenda idag. Just det. Vilka tyckte du var de viktigaste medskicken från det här seminariet till intresserade bolag? Jag tror att bolag måste förstå att man ska komma ifrån det här med att jobba i stuprör kring frågor som rör hållbarhet. Så att det inte är bara att antingen så jobbar man med de globala hållbarhetsmålen eller ESG-investeringar eller leverantörsled, utan att man ser att det här verkligen är någonting som kommer in i varandra och är en fråga om hela affären. Och där måste man verkligen börja med att göra en ordentlig inventering av risker som är specifika för ditt bolag för att kunna förstå hur man ska kunna gå vidare för att hantera dem. Just det. Vad kan Ving erbjuda inom det här området? Ja, vårt team inom Corporate Risk and Compliance är ett team av experter inom samtliga fyra hållbarhetsområden då, antikorruption, mänskliga rättigheter, arbetsvillkor och miljö. Och det vi kan erbjuda är att vara en partner i hela arbetet med hållbarhetsfrågorna. Alltifrån då att göra en första riskidentifiering till att hantera de riskerna och vid behov även göra audits och revisioner på plats i högriskländer. Så där kan vi följa en partner och klient hela vägen från att inleda en affär till att slutföra den och även genomföra åtgärderna i efterhand då.